Ja, vi är fortfarande kvar på gatan. Om vi då går in här så ser det ut så här. Vissa av grannarna har satt upp stora skydd för sina uteplatser. Vissa inte. Såna här hönsnät får man faktiskt inte ha längre, så det måste de egentligen ta bort. Så här ser man, de har gjort ganska fint här. Ser fräscht ut. Och fortsätter vi in här. Ganska smal passage så att säga. Men här är vi då framme vid rätt fastighet. Och så här ser det då ut. Och här kan man se att det är alltså inget staket alls här. Bara ser du hur stor uteplatsen är. Är det 5x8 meter eller något sånt där. Och stor balkong där uppe. Och här rakt fram ligger vattnet då.